Hej guys, jag har sagt att jag heter Maria och att jag är 21 år gammal. 2 years single and still ready to mingle. Grejen är att jag har ju brytt mig alltid så mycket om saker. Typ, om jag träffar någon, då brukar jag vara typ så här gullig med den personen. Och jag brukar inte typ dejta flera personer samtidigt i omtanke. Okej, okay. Ja. Åh, det största lögn. Nej. Jag vill bli kär i någon. Alltså på riktigt, jag vill så här, visst att jag blir förälskad hit och dit, men jag vill typ träffa någon och träffa den människan regelbundet och typ verkligen lära känna en person på djupet. Jag är ju generellt mer attraherad av män, men sen så kvinnor och män andra kön, typ att alltså jag tycker om människor, men sen är det ofta så att jag faller för killar.